Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg då i V75:s fjärde avdelning, V5-2. Invändigt nummer ett, Juliana med två Spring Moon på utsidan. Galopp i starten för tre står i Ås och fyra Notre Avenue. Galopp i kön även för nummer 14, Lirac Design. Då är det galopp för två Spring Moon i klar ledning då mitt i den första svängen. Nummer ett, Juliana. Fram där bakom strax upp i rygg på ledaren nummer 6, Ottala. Längre ner som tredje på innerspår följer 9 Annabelle Dimanche. Framåt först i andra spår en bit ner. Storfavoriten 7 Pansé Kloster. 500 meter på 15,9. Nummer 7 Pansé Kloster är på gång framåt först i andra spår. Har bakom sig 2 utvändigt 5 Fika. Ledarskiftet är framme. Nummer 7 Pansé Kloster tar över med 1400 meter kvar. Framåt först i andra spår då 5 Fika i rygg på ledaren följer rätt Juliana. Vi har som tvåa i andra spår nummer 11 Legoholm Zon. Tredje utvändigt 9 Annabelle Dimanche samtidigt som ledaren 7 Pansé Kloster närmar sig 1000 meters passeringen. Kommer här och varvar på 16,6. Tittar vi längre ner i fältet så har vi fjärde invändigt nummer 12 Jippy Chick, fjärde utvändigt 13 Marrunning, femte invändigt nummer 15 Above All. Längre ner i andra spår som sexa, förlåt som femma i andra spår nummer 10 Fast Agnes, där bakom följer också nummer 8 Öna Sida. Då kommer första attacken i tredje spår nummer 13 Marrunning är på gång i tredje med som tvåa i tredje spår 10 Fast Agnes. Samtidigt som ledande favoriten 7 Pansé Kloster passerar 1500 där framme på 16,5. Drygt 500 meter kvar. Nummer 7 Pansé Kloster leder med 8 Fika 5 Fika snett utvändigt i rygg på ledaren följer rätt Juliana. Fram som fjärde fortsatt i tredje spår nummer 13 Marrunning. Så nu kommer ner två utvändigt som det ser ut när vi har dem mitt i slutsvängen. Och en klar ledning där framme för nummer 7, Pansé Kloster. Följd av 1, Juliana. Åter via tredje spår, 13, Marrunning. 7, Pansé Kloster i klar ledning med 200 meter kvar. Där bakom 1, Juliana. Vi har drygt 100 meter till linjen och ledning för favoriten 7, Pansé Kloster. Bra invändig spurt från 6, Ottala. Men mot en klar seger, Peter Untersteiner, Pansé Kloster. Resultat lopp 8 V75-4 V5-2. DS Hovslageri Produkters storlopp. Här segrade nummer 7 Pansé Kloster Peter Untersteiner. Två blev nummer 6 Ottala Peter Ingves, 3 nummer 1 Juliana Johan Untersteiner, ordningsföljd 7-6-1.
Segrande Pangsé-kloster är uppfödd av Sture Johansson. Åskloster, ägd av Stallkloster, tränad och körd av Peter Untersteiner. Välsa kretsen kring Pangsé-kloster. Välkomna till prisutdelningen i Vinnarcirkeln. Prisutdelare från DS Hovslageriprodukter är Svenne Lindqvist. Varsågoda. Spelsiffror från lopp 8 då prisutdelningen kommer att ske i Pegasus. Segrade jord är nummer 7 Pangsé-kloster, Peter Untersteiner för 6 Otala, Peter Ingves och 1 Juliana. Johan Untersteiner ordningshull 761, vinnarodds 1,77. 1,77. Platserna 1,54, 2,59, 2,84 och segertiden blev 15,5. Tvillingen 6-7 eller 7-6 ger åt sig 9,86. Trioraden 7-6-1 ger åt sig 95,24. V75-rapport efter den fjärde avdelningen. Det återstår 23 364 system. 2-3-3-6-4. Värdet uppgår till 910 kronor. 910. På V5 efter två avdelningar har vi 7177 system kvar, 7177, till ett värde av 228 kronor, 228. Och nästa lopp, lopp 9, är det Top 7. Top 7 alltså är nästa lopp, lopp 9. Segerkusken Peter Untersteiner, en jämn applåd! Gratulerar. Tackar. Berätta om loppet. Jag tog det försiktigt från start för hon hade ju galopperat här på Solvalla. Så hon gick stabilt iväg och så fick hon trampa in sig och sen provade jag framåt och fick överta efter 600 ju. Berätta om den här hästen som från början inte imponerade på så många från sidan, men nu har hon verkligen vuxit till sig. Ja, det var en mycket besvärlig häst från början. Hon ville inte samarbeta alls och hon sparkade och ville inte bli skodd och hon ville ingenting egentligen. Men sen när hon förstod att vi bestämmer så har det gått bra. Hur var känslan upploppet ner? Ja, hon låg på lite på mellanvarvet. Men ja, hon vann rätt så säkert. Stort grattis till detta. Tackar. Peter Untersteiner, mina damer och herrar. Vi ska släppa ner Peter samtidigt som vi ska prata lite med DS Hovslageriprodukter. Som är loppets sponsor. Hejsan. Hej. Vad heter du? Sven. Vad gör ni på ditt jobb, Sven? Vi säljer hästskor till ridhäst och trav. I beläget i Kungsbacka, jämte Åby stallgårdar ungefär. I Höglanda då? Ja. Varför är ni bäst i Sverige på att sälja ridskor och travskor? Nej, det har jag inte sagt. Men, men det säger jag. Vi har ju erfarenhet som gamla hovslagare allihopa. Jobbat både inom trav och ridsport, så att vi förmedlar den kunskapen vidare till våra kunder. Är det mycket prestige idag då, vem den som är bäst på travet? En gång till. Är det mycket prestige idag, vem som ska tippa bäst? Ni har mycket gamla ingångar och sådär, när ni är på travet alla här idag. Ja, det kan jag säga. Vi hade jättesvårt att smälta att vi hade plockat bort 25 Express i den sista åren och så var trea där. Och det fick vi ju nästan äta upp, men vi klarade oss. Vi är med. Ni är med fortfarande? Jajamän. Kan det bli många glada hovslagare på lördag kväll klockan 19.02 kanske? Vi hoppas det. Kul att ni är här. Tack ska du ha. Pangsé-kloster vinner alltså DS Hovslageriprodukter storlopp. Här var det Sven som sa de orden.